tiene Dios? Habla mucho, ¿eh? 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 Vad menar du, Stadis? Jag bara frågar, vad menar du? Jag ber dig, när vi snackar om snäckare, du kan inte ta fram den där kameran. Vänta, jag ska säga en grej. Kan vi vara ärliga? Allt är ärliga. Hey, ta bort den där kameran, gudven. Vi ska snacka privata. Vänta, vad ska bara ha tvivl? Tiri, han säger det, stämmer. Så jag ringde inte dig och sa. Tänk. Idag så börjar vi med att stegra farten lite grann, få igång kropparna och sen så jobbar vi på mot Djurgården. Var du iväg på lite utbildning eller? Yes, ja. Lyckade dagar, matchanalys på agendan. Vad har du för tränarkollegor när du går utbildningen nu? Några kändisar eller? Misa Gällesack, Sirius, Johan Mjällby, Västerås, Daniel Andersson, Malmö, Pujarsbagi, Gävle. Ett bra gäng. Det är bra. Ja. Inte nu. På lördag är jag laddad. Spara energi. De imponerade sist. IFK Göteborg 3-1 borta. Mycket bra. Mycket bra. Men IFK var faktiskt dåliga också. De gjorde väldigt mycket försvarsmisstag. Alla mål är misstag. Jag tror mycket vi ska koncentrera på vårat spel. Jag tror det är där som är... Alla lag har bra spelare. Vad är det för bra minnesbilder från Tele2 Arena? Vad har jag? Vi har kört vad vi gjort. Vi gjorde en jättebra match mot dem fast vi förlorade någon gång. Där vi låg under med 2-0 ganska tidigt, så gör vi det jättebra och mycket chans som helst. Men vi har gjort Bunny Mohammadby och Senete. Så det kommer bli en rolig match. För de som har varit här mycket, är det några förändringar träningsmässigt? Nej. Hitta några nya infallsvinklar, nya övningar? Nej, men det försöker vi göra hela tiden. Så att träningen för 2 veckor sedan så går inte likadan som träningen gjorde i januari. Sen så beror det på vart i veckan vi är och lite sådär, så att vi har nog förändrat träningsupplägg lite grann under året. Sen så kanske det blir lite mer skillnad nu än vad det var tidigare, med att vi Dana kom in med lite tankar och jag har lite tankar som jag kör, men väldigt mycket lik. Fortsatt bra skadeläge eller? Ja, tyvärr så fick vi Isaac på skadelistan. Fortsatt match. Och Hagen har lite ont i ryggen, men annars är det ett rätt så bra skadeläge. 2 bollar per grupp, men börja med en av bollarna. Bara sprid ut spelaren på one touch, så kommer vi bygga på det. Ja, där var det. Var det där? Jag ska plocka bollen. Jo, det var det. Jag är tillbaka. Nu, stopp. Nu måste du ta det lite lugnt. Ja, nu får du sitta på 0,5 också. Jo då. Nej. Nej, den är fan inte inne. Nej. Det var mål, bror. Nu är bollen här uppe. Ja, nej, inte hela. Mål. Ja, det är mål. Ja. Yes. Så ja. Vad säger du? Är det mål eller inte mål? Vi är klart i mål. Kom, sätt den in. Ja, men då vann. Mål. Oh. Jobbar du med dem? Bra spelat. Mycket bra spelat. Tyckte du kändes? Kändes bra. Kul. Kul att träna. Du har varit med ganska många. Hur många passar du kört nu? Ja, vad kan det vara? 10 stycken kanske. De som inte känner dig, ytterback. Ja, ytterback. Ganska trygg med bollen, men jag får säga det själv. Gillar att spela fotboll, bra spelförståelse. Skillnaden mellan att komma upp så här och spela med, är du 19 främst du kör eller? Nej, men det är väl tempo, lite mer fysik. Lite så här snabbare bolltempot och ja. Någon spelare som är bra på att ta hand om er yngre när ni kommer upp? Förutom Hagge. Några som jag har snackat med lite är Mike. Jag har snackat lite med Brendan. Och sen Arre då, vi är polare sedan U19. Vad säger du om hans frammarsch? Fantastiskt. Väldigt kul. Hur mår vi? Jag mår bra. Player of the man. Är du glad? Ja, det var ett
ska man säga. Det var skönt att få det. Så man liksom, ja, men det var ett svar på månaden liksom. Kul. Hälsning till de som har röstat. Tack. Och hoppas att ni röstar igen. Om du blir nominerad. Ja, det är sant. Det är sant. Ska du komma upp Arvid eller? Det blir en av dina, skulle jag säga, bästa matcher i ÖSK-tröjan. Håller du med? Ja, nej, men jag håller med. Det gick bra. Så det stämmer nu. Ja, vad blir viktigt härnäst? Nu är Djurgården också en riktigt tuff motståndare. Ja, nej, men det är ett bra lag som alla lag i Allsvenskan. Det är tuffa matcher, de flesta liksom. Så gäller det att jobba hårt som ett lag och nej, men våga hålla i bollen också. Så det blir jobbigt för dem. Nej, det kan nog bli bra. Vad har Axel sagt ungefär? Och han tryckt på. Han röt till det där på träningen. Helt. Ja, jag var inte med på den sidan så jag vet inte. Det var inte mitt fel. Men du hörde honom? Ja, jag hörde honom. Nej, men vad han tryckt på, det kanske blir lite annat i speluppbyggnaden igen. Men som vi ändrar på lite till Malmö-matchen. Så vi får se. Det såg bra ut på träningen idag. Så. Mm. 9+5, nej. Jag är för stressad nu. Ja, du är stressad. Hej, du måste skriva här innan du går. Skynda. Vad ska du göra nu? Ja. Vart ska du? Han ska på jobbintervju. Jag ska snacka med en klubb. Jag ska träffa en klubb nu. Vilken vill du? Jag ska träffa Real Madrid. Görstepe? Nej, Real Madrid. Nej, men seriöst, hur mycket tänker du på din egna liksom, poäng? Hur mycket tänker du på att göra poäng? Ja, det är klart, det är viktigt, men det är mer att man tänker på att göra poäng för laget. Mm. Bra, bror, in i duschen. Tack. Man ska ha nu. Det här är farliga grejer. Nu är det inne i medicin. Och det ligger inte här. Hittar du? Ja, för annars kan du ligga i den där svarta plastlådan. Vad gör vi här inne? Mina skor går sönder hela tiden, så jag måste fixa nya. Får limma dem? Nej, för fan. Det måste vara nya. Sitter bättre. Lettland, sån är det? Vad har du för femma medaljer då? Nej, vänta. Tjena. Bra. Ser ju. Börjar gå till slutet. Det fixas dåligt, eller? Ja, det fixar. Han fixar allt. Du vet ju varför han kallas för Johan Gran. Johan Gran? Ja. Är det efter Tobbe, eller? Det är riktigt taskigt, alltså. Tack så mycket. Väldigt vänligt. Ready for Saturday? Ready. Ready på matchen. Okay. So what's the plan for beating you? Vad? Det blir inget. Okay. We have to know that Djurgården is very lethal offensively. So important that when we have the ball, we're smart with our decisions. We don't allow them to have offensive transitions. And to be the best we can with 1v1 situations, especially pressing high up the field. And I think if we do that correctly, we'll give them a tough game for sure. We'll give them a tough game. So. Det är en stor katastrof i Irma i Florida. Du har bott där. Hur har det påverkat dig och dina vänner där? It's been not as bad as people thought. I think the south southernmost part of Florida in the Keys was really catastrophically hit. 80% of the power gone. So, but again, I think that because there was more destruction in Cuba and in the first Caribbean islands that were hit, that people were a little bit more afraid for Florida, but it ended up being not as bad as we thought. But there's another one coming with Hurricane Jose, so you know it's now a question of whether people are going to return to their homes or wait and ride it out. So we'll see. And a special day also for USA recently. Yeah, with 9/11. Yeah, exactly. So much going on. Yeah, exactly. But 16th year anniversary now, so it feels like yesterday when it happened. I still remember the day, still remember when my parents told me what was going on. But it's a day we won't forget. But it's also a day that we remember so that we come together as a country, because so many times, especially in the United States, we're apart, you know, with so many different issues and problems. But this is one day that kind of brings us all together, at least for 24 hours. So it's nice. Jag måste ha behandling alltså. Ja, jo, men jag har ett jobb också. Men jag måste... Ja, det här är mitt jobb också. Vi spelar det allsvenskan. Professionellt, eller? Ja, vi spelar också professionellt. Är det på hugget idag? Ja.
Vad vill du ha för band? Alltså, tror du jag kan ge dig någon? Eller? Nej, absolut inte. Du är frisk nu. Du behöver inte vara här inne. Hur känns kroppen? Känns bra. Mm. Känns bra. Spela lite ursätt sist. Ja, 30. Mm. Kändes okej faktiskt. Ja. Kändes okej. Inblandad i någon av målen framåt? Ja, andra. Andra? Så, nej, det är okej. Kommer Kuri för dig också? Vi söker marknadschef hit. Jajamensan, vad är din, vad är din roll i det? Jag ska väl försöka se till att vi hittar rätt marknadschef till er. Och nu ska vi träffa vem? Nu ska vi träffa Simon. Ja. Prata lite förutsättningar kring det här och prata lite om hur vi ska attrahera och hitta er nya marknadschef. Hur är det att vara partner till ÖSK tycker du? Det är väl fantastiskt. Det är väl stans bästa nätverk, enligt mig i varje fall. Och utifrån hur vi har jobbat med andra nätverk också så är det väl det här som vi ser som absolut viktigast för oss framöver och strategiskt. Och vad gör Mercury Urval för den som inte känner till? Ni rekryterar? Vi rekryterar bland annat, men vi jobbar med organisationsfrågor och strategisk kompetensförsörjning och även med många ledningsgrupper i deras visions- och strategiarbete.